ju något alldeles speciellt med de här matcherna mot Kanada. Det känns lite som att möta Brasilien i fotboll eller USA i tennis. Det finns en sorts laddning i atmosfären som är unik. Jag är hockey-VM ikväll och jag har laddat med öl och revbensspjäll. Det ska bli Tjeckien och Kanada. Jag tror att Tjeckien vinner idag. För de har Horsava och Hasek, Nedomanski och Godzilla, och de spelar bäst i anfallszon. Anfallszon, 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 anfallszon. De spelar bäst i anfallszon. Det stod och vägde mellan lagen ett tag, och kanadikerna de får checka det, men de jobbade inte hem. Så när Jager fick en fin krosspassning, han snurrade upp tre, fyra gubbar själv och lurade målvakten, men fint i höger, sen var det mål. Mål, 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 mål. Sen var det mål. Sitt humör. Nu blev det råkor, smockor och massa blod. Hela laget var strax ute på plan. Stor skandal och domaren blåste febril. Ja, det var slash, en trippning, kursning, svårdomar och misskontakt. Vad hjälpte det när Tjeckien igen vann ändå? Ja, det var slash, en trippning, kursning, svårdomar och misskontakt. Vad hjälpte det när Tjeckien igen vann ändå? Med 4-1, med 4-1, de vann med 4-1, de vann med 4-1.